Ja, nu står vi ju mitt emellan huvudentrén och blås på IP där vi tränade i alla år. Man har gjort ett antal matcher här inne. Det här var ju liksom borgen för VSK i många år. Jag var ju 16 eller 17 år när jag kom upp och flyttade när jag var 27, så det var ju x antal matcher där inne. Så det är fina minnen, det var en härlig arena förutom att löparbanorna var i vägen. Men den hade ju sin atmosfär och funnits där länge, så det har ju varit liksom VSKs hem i alla år. Så det är fina minnen som växer här utanför. Alltså när man spelar match, man kommer oftast inte ihåg liksom själva matchen. Det var ju en match som blev väldigt enkelt i slut. Jag kommer inte ihåg 5 eller 6. 6-1. Så det var ju väldigt, väldigt positivt på alla sätt. Men själva matchen kommer jag inte ihåg. Det enda jag kommer ihåg det var att Patrik Larsson hade spelat på oddset. Jag tror han hade 6-0 på oddset. Och sen gjorde vi någon form av, om det var självmål eller, det var någonting som skedde. Så att hans odds gick upp pipan, det var liksom, förutom att det var avgörande matchen så var det var väldigt påtagligt från på den tiden, det kommer jag ihåg. Dyrkorna var ju framförallt hjärtat och klubbkänslan och liksom att vi var VSK liksom. Det var ju den absoluta grunden till framgången vi hade då. Det var ju att alla liksom älskade VSK. VSK skulle upp i Allsvenskan, inte jag skulle upp i Allsvenskan eller att Johan skulle upp eller Petter eller någon annan, utan det var ju mer att det var det enda mål vi hade liksom. Vi såg inga andra mål, utan det var att VSK skulle ta sig upp. Så klubbhjärtat och att man ville VSK liksom all framgång och sådär, det tror jag var det absoluta grunden till att vi lyckades. Jag tror någonstans att vi kan förvänta oss bättre än förra året, utan tvivel. Vi såg ju en enorm potential i laget och det tror jag alla gjorde. Men det blev fantastiska matcher mot Östersund i cupen och även i serien. Problemet var att man hamnade i den här negativa spiralen, fick hela tiden slåss med kniven mot strupen. Och det är större lag än VSK, garanterat, som hela tiden har åkt ur serier. Det spelar ingen roll om det är VSK eller AIK eller Barcelona, höll jag på att säga. Utan hamnar man i spiralen neråt så blir det jobbigt. Nu gäller det att hamna i spiralen uppåt. Och lyckas man liksom komma in i den här vinnarmentaliteten och spiralen, att det mesta går vägen för. Man behöver inte ha en massa frågetecken varje träning, varje match. Utan man känner att det rullar på. Då kan det bära långt. Vi har ett bra lag. Vi har en tung trupp. Men vi har ett jävligt bra lag, så vi känner att kan vi få ut maximal potential, så då kan det bli roligt då, så här. Nu med supporterengagemang och sista matchen i Norrköping, mycket folk där. VSK-familjen växer sig bara starkare och starkare. Absolut, och den blir inte mindre när man går ut med banden. Utan på det här sättet kan man liksom vara stolt över klubbmärke året runt. Man kan verkligen jobba som en hel förening. Men engagemanget som finns på läktaren, det har funnits i alla år. Så länge jag kan minnas, det har varit ett jäkla stort engagemang kring VSK fotboll. Både när det gäller supporten, men alla är engagerade i VSK fotboll. Kan vi bara lyckas få liksom, behålla den här positiviteten som vi ändå har lyckats få upp nu, då kan det bli riktigt intressant. Det kommer att födas ännu mer VSK och med framgång kommer det bli ännu bättre. Så det känns ju enormt inspirerande. Graffiti la city, tú ves el top en el brain. Ni un lover sensei, no sé si sertano 666. Si es de Kung Fu, esta funky flow, esto fluye norte a sur. Marea y el crack, crearán crear espacio en tour.